Oui, ce que tu as du plaisir en vie. Om vi tar till exempel, vi ser lite grann hur det är uppbyggt här. Frame selected. Så då är det ett objekt här som är förälder till kameran. Kameran är 1,80 ovanför kameran. Och sen har vi ett objekt som man kan rikta som heter target. Så man riktar det man vill fokusera på. Det här objektet här. Så att när vi ska duplicera så väljer vi alla de här tre objekterna. Så trycker jag Shift D. Så skapar jag en kopia av den här. Sen väljer jag den här föräldern som är. Och väljer att fästa den på ytan. Om jag klickar här och det här är faces. Så fäster man den på ytan här. Så kan jag välja en bild ovanifrån till exempel. Och jag kan välja först kameran här. Att man vill titta igenom den. Det är den här vi tittar igenom nu. Så tar den här och flyttar den någon annanstans i vyn. Och vi säger att vi vill ha den vid Bosjön. Det här är Bosjön. Så tar jag den här och flyttar den liksom på ytan. Jag kan ställa mig. Och just det här är själva bryggan. Här. Så. Och det är det här man ser från bryggan. Jag kan zooma in lite grann. Så kan jag välja targeten här. Och här kan jag bara flytta den i. Just det, då är det viktigt att klicka bort så här. Så nu kan jag bara rikta den här vad jag vill någonstans. Och kan säga, ja, det var en bra vy. Turning torso är bra att ha där. Och sen kan jag kalla det för kamera Bosjö. Hamnar den högt upp. Ja, sen så kan vi välja den här kameran och ställa in fokus och lite olika saker. Vi vill att den ska fokusera på turning torso istället. Då väljer jag pipetten här och trycker här. Så. Och sen så kan vi rendera vyn här och se hur det ser ut. Ja. Det blir bra och trycker jag rendera här image så får man då får man motion blur syns inte i previewn. Ta lite tid. Ja. Nu är det få träd och lågupplöst karta. Men.